Håkan Jeppsson, ordförande Malmö FF, blev serieseger här uppe på Friends Arena AIK. Hur upplever du hela matchen? Mycket stabilt, bra prestation. Första minuterna såg man att AIK försökte forcera lite grann och sen så tog vi tag i det och sen tyckte det inte var något snack. Sen släppte vi in dem lite i mitten på andra, men replikerade ju snabbt och gjorde 3-2. Fantastiskt. Om vi tittar på ett större helhetsgrepp nu, Malmö FF tar sig Champions League, vinner serieseger, andra året i rad. Vad innebär detta för MFF? Det är ovärderligt, alltså titlarna, vi spelar ju för att vinna, det är det handlar om. Och naturligtvis en del pengar på kontot gör att vi också får en frihet att agera och utveckla hela föreningen på olika sätt. Så att just nu så känns det som att vi är oerhört starka givetvis. Du som ser arbetet bakom kulisserna, varför är man med för så starka 2014? Jag tror därför att hela organisationen hänger ihop. Man fokuserar ju naturligtvis gärna på enskilda spelare och tränare och så vidare. Men man vinner inga titlar om inte hela föreningen, hela kontoret och hela staben jobbar bra tillsammans. Och det är det vi ser nu frukten av, tror jag. Din personliga glädje just nu? Fantastiskt. Men man blir nästan lite tom också efteråt. Men det är nästan lite overkligt med det som har hänt den här säsongen. Så det är helt underbart. Tack.